Sen vill jag bara höra lite från vad ni har pratat om. Vad är det som gör att du blir engagerad? Så vi går igenom de olika grupperna. Sen försöker jag skriva ner på de här papperna. Och så tar vi med oss det som kommer upp nu in i nästa fas. Viljan att förändra. Alltså viljan att påverka någonting, så vill man ju ofta förändra. Se till att det kommer in olika värden i olika sammanhang. Alltså jag brukar ju försöka omförvandla det mesta till politik. För det är ofta politik och där människor har där man har ett forum där man kan verka i. Så fungerar ju även en bostadsrättsstyrelse. Att det är ett uttryck för de medlemmarna man har i organisationen. Det går att anpassa på olika organisationer även i samhället. Va? Och så drivs av att sälja det budskapet som jag tror på och upplysa folk om att jag tror också att det är det bästa för dem. Att man kan se effekten av ens egen påverkan eller av ens eget engagemang. Jag har nog lite svårt personligen för att engagera mig i någonting som jag inte ser effekten av. Alltså trygghet i den område där man bor, att kunna påverka, det är tryggt. Nej, det är väl en nyfikenhet och känna att man kan fylla en funktion och vara med och förändra. För oss bägge att kanske lite grann att vad är det som gör det? Det är att vi har haft en bakgrund att det vi tidigare har gjort eller det vi gör blir någonting. Det är både för hans del att han från Riksbyggen med en förening ser att någonting blir verklighet. Och det är väl också drivkraften också för mig i en styrelse, att man kan ta önskemål och förverkliga det för de boende, för oss alla, att det blir någonting positivt. Även om jag inte kanske kan lägga in något jätteengagemang, så det lilla som jag gör, vi kanske är 3 stycken som gör lite, blir ju ändå mycket tillsammans. Att det behöver inte vara någon jättestor grej att sitta i styrelsen, för är vi ändå många som vill förändra, så går det ändå. Ska vi göra någonting som heter negativ idéutveckling? Och det handlar om att man ska titta på så här värsta tänkliga scenarier för en bostadsrättsförening. Alltså du vet, hur kan den mest katastrofala bostadsrättsföreningen i hela världen, ska ni få lov att komma på idéer på hur styrelsen ser ut, hur medlemmarna ser ut, hur möten ser ut, hur ser byggnaden ut, hur ser lekparken ut. Allt. Ni ska bara liksom, allt är lagligt i den här, vi kommer hålla på i 10 minuter. Frågan som ni ska svara är: hur ser BRF framtiden ut om ingen önskar påverka? Skador överallt. Inget ansvarstagande. Inget ansvarstagande. Styrelsen är inte överens. Nej. Räkningarna blir inte betalda. Ingen pratar med varandra i området. Ingen pratar med varandra. Man är förbud att prata med varandra. Men de har lämnat tillbaka sina lägenheter. Okej. Dåligt med parkeringar. Finns inga parkeringsplatser. Okej, någonting mer? Föreningen går omkull och blir hyresrätt. Man tar inte hänsyn till sina grannar. Det är musik hela natten. Ja, okej. Någonting mer? Hundbajs i sandlådan. Hundbajs i sandlådan. Trappuppgångar städas inte, mycket klotter och skit överallt. Okej, så ingen städning alls. Allt bara förfaller. Kackerlackorna kommer. Kackerlackor. Råttor överallt. Okej. Hur ser styrelsen ut? Vem är i styrelsen? Det finns ingen. Finns ingen styrelse.